Hej och välkommen till en helt ny video. Där vi ska ta och kolla på GTA 6-trailern. Ja, där kommer vi. Ja, jag har inte kollat. Jo, jag har kollat på den. Rätt sagt. Men jag tänkte kolla på stans med er nu i den här videon. Så ja, vi trycker igång här. Vi trycker på play. Då kör vi. Oh. Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. Oh. Ooh la la. Through this is by sticking together, being a team. Trust? They can't give you must trust. Oh, när kommer det? Oh, vi får vänta till 2025. Förmodligen kommer komma till konsol då. Och sen kommer vi komma till PC. Men jag såg ju en del saker. Som vi kan backa tillbaka. Kan göra. Kan ta därifrån. Oj, vänta. Så. Lucia. Do you know why you're here? Bad luck, I guess. Det ser ut som Miami. Jag tar... Oj. Backa lika. Här, kolla. Alltså grafiken, wow. Nu är inte uppe i full HD. Jag har HD mycket uppe i 4K. Jag tar bara kolla på grafiken. Wow. Jag tar kolla. Snyggt grafik. Coolt. Och så kolla. Så kollar jag på texturen och kollar grafiken och ja. Alltså, det finns inga ord där. Typ. Och jävlar vilken rumpa. Jävlar vilken rumpa. Kolla. Well, look who's back. Through this is by sticking together, being a team. Oh, trust. Och så grafiken helt underbar. Ja, jag bara väntar till 2025 två till. Det var första trailern. Ja,
Men tack för att ni kollade på den här videon. Och jag ber om ursäkt att den var riktigt kort. Men nu kan jag göra så här faktiskt. Jag spelar in det i min OBS. Wow, kan jag göra så där. Kan jag göra mig på stor bild. Så kommer jag berätta en sak här. Nu på, vad blir det? På fredag klockan 17:00 på min Twitch-kanal. Twitch.tv/kaffemackan. Så kommer jag att köra live för Musikhjälpen. Och jag kommer lägga en länk här nere på skrivningen högst upp. Till insamling för Musikhjälpen. Woo! Kan ni klicka in på den. Och jag håller på sig in en vlogg. Så det kommer komma på. Inte på måndagen. Måndag kväll. Så att ja. Men tack för att ni har kollat på den här. Lilla videon. Så syns vi. Hej då.